Sí, lo sé. Tú, tres. Vamos a. Ahí va. Ok, otra. Yo voy a hacer Javi, yo no voy a escribir nunca dudas o que no te digo yo, literal. Si vos más triste, tú, yo no son. Como siempre, yo no sé. Son. No me dijeron nada. Era ópera, no sé. Ok, ahora estoy mucho para. So. Oh, ya estoy mucho. Bossen nu ett vet du, jag vill bara säga att want a free battle pass, det kan stå det om det heter på news och där står det want a free battle pass. Om du vill ha ett gratis battle pass då är det att gå till changes, så kan du se den här saken här overtime, så trycker du här och så kan du läsa vad du ska göra här. Collect coins in Victoria at Creative Islands. Det är när du ska gå in i Creative och starta gamet och sen leta efter coins och sånt. Det finns, du ska gå in i Fictured, alltså sådana som ger, yeah, alltså, ja, du förstår. Och så är det deep change, du öppnar ett video som du kan ha. Det kan vara Team Rumble och så chest or unbox at a motel or River Park. River Park ligger mellan Vitero och Lonely Lodge. Please top 15 deals with a friend, då ser jag om jag har en vän. Tugus, regain health from comfort. Du måste ta HP från kaffe. Så, jag kommer visa er sen nästa video med vad jag lärt. Okej, så då. Hej, hej. Tjena. Men det är mig. Hallå, men det är mig. Ja, kanske för skulle jag. Samuel ficka i mig. Okej, bossen ni vill göra en video. Bossen vet. Bossen inte vet. Jag kan faktiskt se en apa. Här är så creepy. Vilken apa hon kom. Hon kom apa i portret. Hon kom apa. Använder default skin. Default skin, så alltid try hard. Fortnite Fallen Bob Ranger Challenge Pack. Use code whatever. Samma ska du göra nu också då? Hallå Ranting, kan vi visa... Jag kanske gör det. Jag skickar 1000 likes. Jag ska kolla. Jag vill ringa precis nu. Ranting, kan vi visa Pretty Baden? Vi är ju... Vill du köra den? Okej. Okay. Men inte nu, jag ska köra squad först. Okay. Bossen, du vet jag göra en video. Ja, bossen, du vet jag göra en video. Jag fick en squad trooper. Vadå? Så har något väldigt konstigt. Det var alltså varför kommer alltid en apa fram på min bild? Det är som min skärm. Det är bara en apa framför mig hela tiden. Det kommer typ två gånger då. Come on. Tjaka. Vem skriker som laggar så jävla mycket? Jag är osynlig. Hacker! Hacker! Hon har fått skinnet! Vem? Den där tjejen!
Hon har tappat alla coins. I playtiden. Det har jag också. Det är easy. Vi går block, vi går block, det är block. Har ni tagit alla kysslor i motellet och VR-parken? Jag kommer landa så mycket tempel. Hallå, det är en spricka i marken! Det är en spricka här, kolla, oh my god! Kolla, det är lit fire! Det är spricka till Lady Lynx, what? Kolla! Landa, alla landar där! What? Är det inte bort också? Jag vet, det är jordbävningen. Ja, det är en jordbävning. Det är en jordbävning som har hänt. Det kommer komma upp massa jävla lava från det. Jag lovar, det kommer komma upp med lava från de här stäcken. Man är inte säker. Det kommer täcka typ helt, det kommer täcka, hallå. Den kommer gå till Lazy, sen den kommer attackera tilter. Och sen kommer, och så kommer också Polar Peak. Det är så Polar Peak kommer springas. Jordbävningen kommer också gå till Polar Peak, så Polar Peak kommer säkert springa så. Eller smulta så. Hur vet du det? Jag tar det andra. För liksom, hur annars? Alla tror att det blir vattensäsong. Så jag räcker till tvärt emot och bara gör det till värsta lavasäsongen. Jag tror att de här sprickorna kommer gå till Lutex, så kommer vulkanen komma upp. Så men det finns ingen vulkan i Fortnite. Det är exakt, det är därför jag kommer komma. Alltså, oh my god. Så men, de kommer inte lägga ut en jävla vulkan i Fortnite Battle Royale. Det är kul att ramla ner igen. Oj. Du jag har inte en blå här. Jag har inte. Så du ut en blå här? Jag ser bara typ apor överallt. Det är konstigt. Alltså det kanske är för att vi går in. Nej. Jag älskar hur det låter när de kommer ut. Jag har inte använt den här. Nej! Var är min shotgun? Var är min shotgun? Den blåa pumpen. Vem vill ha en grön pump? Min hemsniper här borta. Det ligger en grön pump här. Jag har också flygmer som jag droppar dem. Like, who gives a fucking shit? De kommer till box. De suger ändå. Nej, de är bättre än dig. Nej, jag är mycket bättre än dem. Ja. Samuel, jag tror inte. Nej. Men det låter skit en av dem. Sen efter att de kommer ju för fan hörselskada. Jag har en silence bolt. Silence sniper. Det var nätet. Jag pushar, hej då. Jag har skitbra loot. Du är i cirkeln. Är du med i cirkeln? Jag har en sån klampen. Jag har bara blå vapen, så har jag en epic silence ball. Och så har jag faktiskt bara gröna fingrar, så det är ingen bra idé. Jag ser bra i den nya vapen. Men jag ska få lite kills här. Nej! En pump! En pump! Det är en pump! Lollipoppa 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 lollipoppa
for 200 kills, motherfucker. Holy shit, I'm gonna die. Be camp, fire high. Ta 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 ta. This is the papa. It's boom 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 boom. Skira. It's boom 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 boom. Boom boom. That's your bitch. Jag har inte med ett flygplan om det finns ett flygplan här. Jag kommer med flygplan. Bara liva och sen stäng av, då får jag allting. Nej. Jag vill ju pappa. Jävlar, du är skadad. Kolla på mitt HP. Oj, det var en apa. Jag tror jag såg den precis en apa. Vi är fucking apa samtidigt i ansiktet. Nej, du kommer dö. Pricka honom 40, pricka honom 40. Hoppa av nu, hoppa av, hoppa av, pusha, pusha. Vars med låg låg? Vad är du i? Alltså bro, kom igen, vad du låg. Han har full shield. Det är lugnt, jag dör, det är först med massa shield. Det är inte konstigt om han tog shield.